Hej, Jonas Hummelstrand här. Tänkte visa hur lätt man skapar en dynamisk Kaspar-mall med video. Vi börjar här i After Effects där jag skapat en enkel mall. Helt enkelt en bakgrund som kommer in. Den kommer in med ljud. Och sen så försvinner namnskylten på det där sättet. Den här är ju naturligtvis transparent på det sättet och namnet kommer vi lägga till i Flash efteråt så att den finns inte med i renderingen. För att göra det här så överskådligt som möjligt så gör vi först en mall med bara textfälten i och tittar på det hur det funkar i Kaspar CG och spelar ut det med hjälp av klienten. Och sen går vi tillbaks in i After Effects, renderar ut även bakgrunden här och visar hur vi tar in den. Så vi börjar med den enkla delen, vi går över till Flash. Här har vi då ett antal installerade mallar. Klickar vi på Create from Template Kaspar så får vi upp en dialogruta med ett antal HD-storlekar, ett antal SD-storlekar i PAL och vi väljer PAL Widescreen 50 med Fields, det är det vi ska ha. Så Flash skapar ett litet dokument. Jag zoomar ut lite här så vi ser. Det är ett helt enkelt vitt dokument med några låsta lager. Vi kan börja med att gå upp på Modify och Document och titta vad vi har fått här. 1024576. Ni kanske såg in i After Effects så stod det 1050576. Det är en väldigt liten skillnad, spelar ingen större roll. Egentligen kan man säga att 1050 är väl det mer korrekta. Men vi använder det här vi har fått. Titta på Background Color. Jag väljer en liten mörker här så att det är lite lättare att se skillnader i alfakanal och sånt. Det spelar absolut ingen roll vilken färg man väljer här. Jag kan välja något riktigt illgrönt eller något annat om jag känner för det. Den kommer inte användas i alla fall. Vi har 50 som frame rate och vill jag ha det här som default för efterkommande dokument så klickar jag Make Default så kommer alla nya dokument få de här inställningarna. Men det är ju inte alla mallar som ska ha video och sånt i sig. Väldigt ofta vill man bara göra en snabb och enkel namnskylt. Så att vi börjar med att göra bara själva namnen. Vi har fått två lager här som båda är låsta. Vi skapar ett nytt och lägger det underst här. Vi dubbelklickar på det och kallar det för text. Om vi går tillbaka till After Effects så kan vi se att vad vi hade här var ju två stycken namn. Ett namn och en titel. Comic Axis, Regular 36 punkter. Och väljer vi den andra, Grayscale Basic, Bold Italic 36 punkter. Så låt oss börja med att skapa ett textfält som är just 36 punkter. Se till att textlagret är valt och bara klicka. Då skriver vi någon text här. Som vi ser, hoppsan, det var alldeles för kort det här textfältet. Om jag zoomar ut här så kommer ni helt enkelt se. Vi lägger den så där. Eftersom det kommer att vara vänsterställt så kanske vi lägger den och gör den ännu längre så att det faktiskt får plats. Men vi har lite fel typsnitt här. Klicka på Properties-tabben och se till att den är markerad, textlagret. Och gå till Comic Axis. 36 punkter. Jag kan kolla att den är vit. Vi vill nog också ha en droppskugga på den här om den ska synas ordentligt. Om vi öppnar filters här så kan vi se att det syns, hamnar utanför skärmen här. Men välj drop shadow så kommer du få ett filter som du ser lägger på en drop shadow. Tycker den där är lite kraftig kanske. Vi tar 8 pixlars blur och kanske bara 70% opacitet. Så vad man än skriver här i textfältet nu så kommer du få en drop shadow. Viktigt att se till är att det här textfältet är dynamiskt, det vill säga att man kan skicka in vilken text man vill i det. Under Properties-paletten här med textlagret valt så ser vi till att vi inte har static text, vilket är helt enkelt en fast låst text, utan att det är en dynamic text. Ovanför så ser vi något som står Instance Name. Det betyder helt enkelt, vad heter just det här textfältet? Här kan vi skriva vilket namn vi vill, men jag väljer att skriva F0.
För att det är vad Kasper CG, klienten, automatiskt döper fält till F0, F1, F2, F3, F4. Så på det här sättet har vi satt en adress som helt enkelt, varje gång vi skickar in text med adressen F0 så kommer den hamna här i vårt textfält. Så, nu skulle vi ha en titelrad också. Så om jag bara gör copy, paste på det här sättet. Om vi nu tittar upp i property så ser vi att båda faktiskt heter F0, vilket inte är så konstigt. Ett bra sätt om man skickar in samma text till flera fält. Men i det här fallet vill vi ju få in titeln här. Så markera den och skriv 1 istället. Så, nu har de här olika adresser F0 och F1. Men vi har fel typsnitt här också. Vi ska välja Grayscale Basic. Så. Och vi ska till och med ha en Bold Italic. Nu lägger vi de här bredvid varandra. Ungefär så. Om det här nu är allt vi ska göra med den här så vill vi ju ändå få till en inanimation och en utanimation av det här. Vad som händer är helt enkelt nu är att den kommer visa den texten som vi skickar in. Men vi har ingen snygg inanimation och vi har ingen snygg utanimation. Så, hur gör vi då det? Jo, det vi har skapat här nu på första framen på lagret text är en keyframe. För att kunna påverka och göra det lätt för oss så vill vi helt enkelt mixa in och mixa ut båda de här texterna samtidigt. Så vi ska lägga in dem i en egen grupp eller som det heter på flashspråk, ett movieklipp. Jag ser till att båda är markerade. Går upp i Modify, Convert to Symbol. Här finns det olika typer. Vi struntar i de andra. Vi väljer movieklipp som är standard och vi kallar dem för texts. Nu helt enkelt ta båda de här två lagarna och stoppa in dem i ett movieklipp som heter texts. Om vi går till library så ser vi helt enkelt, vi har nu fått ett movieklipp som heter texts. Som ni kan se här nu så flyttar vi helt enkelt, de här flyttar sig som ett lager. Hur ändrar jag då om jag vill ändra typsnitt här till exempel? Jo, bara dubbelklicka på. Och då ser vi här att vi är inne i movieklippet text som ligger i scen 1. Om man går tillbaka till scen 1 så klickar man där. Man kan också dubbelklicka in i libraries-paletten och komma in till. Och här ser vi att vi kommer åt varje textfält för sig. Så, nästa steg är helt enkelt att nu skapa en inmixning och en utmixning. Så, vi börjar med att välja första framen här. Klicka på lagret. Går till Properties-panelen och tittar något som heter Color Effect. Här kan det låta lite konstigt att det heter Color Effect, men faktiskt här under så finns det någonting som heter Style Alpha. Och om ni nu tittar vad som händer, här kan vi helt enkelt välja genomskinligheten på det här textlagret. Vi ska ju börja med 0%, det ska ju vara helt osynligt när vi börjar köra mallen, så det verkar väl jättebra. Men hur får jag nu in så att den plötsligt ökar upp till 100? Så vi ställer den på 0 och sen säger vi att vi vet att det här är 50 bilder per sekund här. Så vi går och helt enkelt tänker att vi ska ha en inmixning på kanske lite drygt en halv sekund. Så om man högerklickar här borta på 30, vi ser till att vi är på rätt lager, 30 frames in, kom ihåg att det är 50 frames per sekund här. Insert keyframe. Det såg inte ut som det hände så himla mycket, men klicka på lagret och ändra alfakanalen till 100. Vad vi ser här nu, här har vi ett lager som är 0 i alfa och sen frame 30 så blir det plötsligt 100. Så, hur får vi en liten snygg animation här emellan nu? Jo, då använder man något som på flashspråk heter tween. Markera både den första och den sista keyframen. Högerklicka och välj Create Classic Tween. Och plötsligt har vi fått en genomskinlighet. Man kan också tänka sig att man skulle vilja ha en inanimation i det här. Då skulle vi faktiskt kunna gå bort till den bortre keyframen. Och vi håller ner Shift och flyttar
helt enkelt vårt textlager bort här. Och som ni kommer se här nu så animeras det in och både position och genomskinlighet ändras. I det här fallet så vill vi bara ha en animation av genomskinligheten, så att jag ångrade det där och tog bort det. Så, nu är då frågan, hur ser vi till att det här blir en utanimation också? Jo, faktiskt på samma sätt. Vi gör så att vi går till nästa frame här, klickar på den, se till på rätt lager, högerklickar, insert keyframe. Kommer inte skilja sig någonting däremellan. Men sen går vi in och så säger vi att vi ska på kanske 50 frames in vill ha helt enkelt. Där ska den vara helt utmixad igen. Nu har vi ingen skillnad här emellan eftersom även den här keyframen har 100% i alfa. Om vi nu tittar i properties så ser vi att vi har properties för den här keyframen. Det vill vi inte ha, utan vi klickar helt enkelt på lagret igen och kommer då åt den här color effect alfa som jag har valt. Så, in animation, ut animation. Om vi bara trycker på return här nu så kan vi se hur det helt enkelt ser ut. In animation, ut animation. Men hur får vi den här att stanna? Vi vill ju kunna ha namnskylten inne så länge som vi ska ha för att sen kunna välja från Kasper Seger-klienten när vi tar ut den. Jo, då kommer det här lagret som heter Actions in. Just nu är det låst, det betyder att vi kan inte skriva på det, men om vi klickar på ikonen där så kan vi helt enkelt öppna och göra lagret skrivbart. Vi vill att vi ska stanna på när vi ligger på 100% på den här texten, och då kan vi helt enkelt skapa insert blank keyframe. Jag hade kunnat valt insert keyframe, det finns ju ingenting på lagret, men vi väljer blank keyframe. Det hjälper ju inte, den kommer fortfarande hålla på att spela. Vi trycker return och tittar. Ingen skillnad. Men här ska vi lägga in ett väldigt litet kort enkelt kommando som ser till att hela här spelhuvudet stannar här. Det finns en panel som heter Actions. Så se till att den här keyframe vi skapade på actions-lagret är valt. Gå över till actions-panelen. Man kan vara tvungen att ta fram den här under window-menyn. Vi skriver med små bokstäver STOP, startparentes, slutparentes, semikolon. Det är allt vi behöver göra. Som ni ser här nu har vi fått ett litet A på vår keyframe. Det betyder att den innehåller en action helt enkelt, lite kodspråk. Klickar vi över så ser vi att det står stopp där. Det här kommer betyda att spelhuvudet stannar här och väntar. Men vi måste också berätta för Kasper Sege att just det här stoppet har en speciell betydelse. Och det gör vi genom att ge den här keyframen ett namn. Och det namnet är outro. Ungefär som intro fast outro. Se till att keyframe är vald. Skriv label name outro. Det sista vi ska göra är att sätta en stopp keyframe. Likadan som vi satte här vid mellandelen fast i slutet. Om vi klickar på en frame efter den sista animationen här. Insert keyframe. Och går över till actions och samma sak där. Skriver stopp. Startparentes, slutparentes, semikolon, trycker enter. På det sättet. Det betyder helt enkelt att vi hindrar Flash från att börja spela från början en gång till. Så när vi kommer till slutet och gjort ut animationen så ska den stanna helt och hållet. Här är allt vi behöver göra. Trycker spara. Och nu tar vi fram det vi kallar FT Generator. Som FT står för helt enkelt Flash Template, Flashmall. Den kan vi docka här så det inte tar så mycket plats. Första gången får man skriva in namn och mailadress. Man kan också beskriva den mall man just nu håller på med lite om man vill. Nu är vi klara. Vi har vår inanimation och vårt stopp
Och sen vår utanimation. Och sen vårt stopp igen. Och sen är mallen färdig. Vi klickar på Kaspers egen-symbolen här. Flash kommer skapa en mall som heter samma sak som vårt projekt, DemoBG. Ligger på samma ställe bredvid vårt projekt. Så om vi tar över den till Windows så tittar vi vad vi kan göra här med att spela upp den här i Kaspers egen. Så, nu har vi vår mall här på Kaspers egen-servern. Och för att kunna spela upp den så lägger vi den på ett ställe där Kaspers egen-servern kan hitta den. Standardinstallationen är i C-kolon och en mapp som heter Kaspers EG. Här ser vi ett antal FT-filer redan och vi har mediamappen där QuickTime-filer ligger. I det här fallet så ska vi lägga den, vi skapar en ny mapp som heter Test. Jag har redan gjort den här och vi flyttar in FT-filen där. Så innan vi startar klienten och försöker spela upp den ska vi se till att vi startar servern också. Om vi redan har installerat den här, det finns ju en film som visar hur man gör det också. Så går vi på All Programs, Kaspers EG. Och här beror det lite på vilka sorts kort man har. SVT har ofta Bluefish-kort. Decklink-kort är en lite nyare sort. Fullscreen är om man kör upp på sin datorskärm, men på hela skärmen. Och då kan inte jag visa vad vi gör. Så att vi använder den här lilla fönstervarianten som heter GDI. Ser ut så här. Inte så spännande. Jag flyttar över den hit bort. Och så startar vi Kaspers egen-klienten. Och det är viktigt att man startar servern innan klienten. Annars kommer klienten inte riktigt förstå vilken server den ska prata med. Så att servern måste redan vara igång när man startar klienten. Bra minnesregel. Så, vi försöker göra den här lite mindre så vi kan se vad vi håller på med. Men vi börjar med att skapa helt enkelt en ny rad här. Och då pratar den med maskinen som heter localhost. Vad maskinen heter kan man titta under settings, output. Här kan man skapa nya. Med vilken adress och vilket kort den ska köra ut det hela på. När man har skapat en ny här så är det viktigt att man klickar på add på det sättet. Så man får till den och sen okej. Okay. Nu ska vi ta bort den. Vi använder localhost eftersom jag kör på samma maskin som jag kör klienten på samma maskin som servern finns på. Vi tittar här. Graphic template är helt enkelt flashmallarna som finns. Här är alla olika undermappar. Nu finns det bara en, den test som jag har skapat. Tittar vi över pre-rendered så är det helt enkelt QuickTime-filer. Här ligger ju den som vi hade. Men nu skulle vi testa vår flashmall. Väljer att gå in i testmappen. Och mallen där heter DemoBG. Nu är det så. Den här delen här uppe, den kan man helt enkelt strunta i. Det är en sorts förhandsvisning. Den används inte normalt sett. Så fort jag klickar här på data vi ska skicka in i den här mallen så skapar klienten automatiskt ett fält som heter F0. Och som ni kommer ihåg, det var vad vi hade döpt vårt namnfält till. Så vi skriver någonting namn, ett bra namn där. Trycker enter, kommer ner på nästa rad. Trycker enter igen. Nu för att du ska kunna se vad vi håller på med här så ska jag göra den här lite mindre. Trycker på load och play. Och här kan vi helt enkelt se att texten visas. Trycker här nu stopp. Så körs utanimationen. Load, play, stopp. Nu är det så att det här finns ju också ett antal tangentbordsgenvägar man kan använda för det här. Load, play, stopp. F1, F2, F4 eller till och med quick play som är helt enkelt spela och ta bort. Då gör en quick play gör både ladda och spela. Så om jag gör den här ännu lite mindre så vi ser allting. Trycker på load, spacebar, escape. Load, escape. Jag kan också kopiera och klistra in och ser vi här nu att jag
prövar någonting annat. Så kan vi se om jag går över och går on air. Så kan vi se att jag kan använda piltangenterna upp och ner. Jag kan trycka där. Så jag kan gå från ena och sen kör ut den andra. Jag kör den ena, tar bort den, hoppar ner, går till den andra. Så kan jag spela. Det där fungerar ju. Men låt oss titta nu hur vi kan gå vidare och försöka få in lite av den videofilen som jag hade i After Effects från början. Låt oss bara titta lite snabbt här vad vi har skapat för någonting nu. Jag har använt en standard, en preset. PAL DV Widescreen Square Pixel. Och helt och hållet enligt standard kollat för säkerhets skull att bakgrundsfärgen verkligen är helt svart 000. Så, hur får vi över det här till Flash nu? Jo, vi börjar med att lägga till den i Render Queue. Nu är det bara frågan, vilka inställningar ska vi ha här? Jo, det är faktiskt så att det finns redan färdiggjorda inställningar. Om man går över och surfar till kasperseger.com/download. Långt ner här. After Effects Settings. Hämta dem och packa upp dem och gå sedan tillbaks till After Effects, det har jag redan gjort. Gå in i Edit Templates, Render Settings. Ladda. Och så laddar vi in den. Varningsmeddelandet kan vi strunta i där, det spelar ingen roll. Och lägger in Output Module också. Load. Som sagt, strunta i det varningsmeddelandet. Klicka OK. Nu har vi fått ett antal Kasperseger-inställningar här, både på Render Settings och Output Module. Men det är en sak till vi ska visa. Och det jag tänkte säga, det här behöver man bara göra en enda gång. Sen finns det de här kvar naturligtvis. Men det är en sak vi kan optimera lite. Det är nämligen så att den här videon finns ju bara i del av bilden. Så att istället för att rendera ut hela bilden här så kan vi klicka på den här, Region of Interest. Och helt enkelt dra ut en liten markering här. Sådär, ungefär. Det verkar fastna. Där har vi allting som händer. Och om vi sen går tillbaka till Render Queue så ska vi nu helt enkelt välja Render Settings. Vi ska ha en Kaspar. Det är en FLA vi ska skapa och vi ska skapa något som är interlaced. 50 bilder per sekund, det är ju standardvärdet i princip då när man kör PAL som vi kör. Och väljer Output Module FLA. Och här, om vi klickar då på Output Module så kan vi faktiskt välja att använda den här Region of Interest för att beskära helt enkelt. Så att slutgiltiga bakgrundsfilen blir lite mindre. Klicka OK. Välj vad ni vill att den ska rendera. Vi ska göra en sak till. Vi ska få ut det här ljudet också som vi hade. Markera Output Module och tryck plus. Få en till. Här så ska vi välja Kaspar CG Audio Only. Och väljer att spara den på samma ställe så får vi ut ljudet också. Nu är vi klara att rendera och det är bara att köra. Så, då är vi tillbaka i Flash. Låt oss titta vad vi gör nu för att få in videobakgrunden som vi just renderat. Vi börjar med att skapa ett nytt lager så att vi inte förstör några keyframes här. Flytta ner det underst här nu. Precis som i Photoshop så saker som ju högre lager desto högre upp kommer de i bilden så att säga och staplas ovanpå varandra. Så om man går in har lager 5 valt här kan man dubbelklicka på det och vi kallar det här för background layer. På det sättet. Jag ser till att den är vald. Går upp på File, Import och Import to Stage. Och stagen är helt enkelt där vi ser våra keyframes. Till skillnad från Library där vi egentligen sparar under saker då. Så att Import to Stage.
Och här får man nu leta sig fram till var vi är någonstans. I det här fallet nu så ser jag att jag kommer in i rätt mapp där jag hade renderat. Viktigt här nu är att börja och välja den första framen i den här animationen. Och den hittar jag här. Nummer 10 var den första jag renderade. Och klickar import. Nu säger Flash, det här verkar vara del av en sekvens eftersom de heter, har siffror i slutet på filnamnet. Vill du importera alla filer som en sekvens? Yes! Och i det här fallet nu så är de någorlunda stora så att det tar några minuter. Men vad som kommer hända här nu är att vi får in alla, varje bild som en keyframe på det här egna lagret som vi just skapade. Så, när vi är klar så ser det lite konstigt ut. Det ser ut som att vi har en enda keyframe här, men det handlar helt enkelt om att Flash har flyttat spelhuvudet till den sista rutan som den har importerat. Här kan vi se, vi har fått in bakgrunden som ett antal keyframes. Men det är lite konstigt här, nu ligger vi helt enkelt... Här så har vi vår outro. Här vet vi att här kommer Flash stanna. Men det blir ju väldigt fel här. Vi vill ju att den här utanimationen ska egentligen börja här någonstans. Den ska stå still där och här ska vara utanimationen. Så, det första vi måste göra är helt enkelt att göra ett movieklipp. Det är ett sätt att gruppera helt enkelt alla de här stillbilderna som vi har tagit in. Så, genom att klicka på första framen, hålla ner shift och gå till sista framen så att alla är markerade på det här sättet. Så gör vi helt enkelt högerklicka och väljer cut frames. Det går inte att göra här uppe i vanliga menyn med klipp och klistra, utan när vi håller på med såna här keyframes och så måste man helt enkelt högerklicka. Nu gjorde jag cut frames. Nu vill jag plocka in de här i ett movieklipp. Om jag går över till Library så ser vi här har vi fått in alla de där. Vi ska alldeles strax städa upp det här, men låt oss först skapa den här ett movieklipp nu. Klickar här nere. Create new symbol. Vi kallar det här för BG och vi ser till att det är av typen movieklipp. Det finns lite andra varianter här också, men movieklipp är som standard. Okej. Okay. Som vi kan se i våran scen här, i våran stage, så har vi nu, finns det nu en BG. BG Movie Clip. Det är just skapade. Och det finns ett enda lager och det finns egentligen inga keyframes där. På samma sätt som jag sa förut, man måste helt enkelt högerklicka på en keyframe för att få upp möjligheten att kunna klistra in dem. Alla frames vi klippt ut förut. Paste frames. Så, om vi zoomar ut här så ser vi att nu har vi fått in alla frames i ett eget movieklipp på det sättet. Jag går tillbaks till min scen. Nu, den syns ju fortfarande inte här. Vi har ju bara skapat det här BG-klippet, men vi har inte lagt in den här. Så tittar vi i library så ser vi här är det nya klippet vi skapade. Jag skulle kunna dra in, eftersom BG layer här är markerad, så skulle jag kunna dra in och lägga den här så bara. Nu ser jag att det skapades en keyframe. Här ligger nu mitt lager. Att jag inte ser någonting beror på att den är, första rutan är ju helt enkelt tom på den här animationen. Jag tror att vi börjar med att städa upp lite här. Vi lägger in alla de här, hela bildsekvensen in i en egen mapp. Man kan markera alla, högerklicka och välja move to och ny folder. BG-folder. Och här inne ligger helt enkelt alla de bilder som vi la in i det här movieklippet som heter BG. Nu har vi städat upp lite och om vi tittar lite snabbt här. Problemet som kan göra det lite svårt att se här är att vi ser egentligen bara första framen på det här movieklippet med vår bakgrund. Vi kan inte riktigt se det spela. Samma sak om vi trycker return-tangenten här så ser vi helt enkelt inte innehållet i det här movieklippet bakom. Däremot så kan vi
se, vi vet ju hur vi gjorde i After Effects, att botten, vi renderade ner hela vägen i botten. Så att den här hörnet ska vara motsvara hörnet nere i högra hörnet. Eller nere i vänstra hörnet, förlåt. Jag flyttar upp den här lite så att vi kan se hela bilden samtidigt. Om jag tar tag i den här, nu har vi bara en enda keyframe som ni ser, så var jag än står någonstans med spelhuvudet så påverkar ju inte det här. Hade jag haft flera keyframes så hade jag varit tvungen att flytta alla och så. Men vi har ju bara en keyframe än så länge. Jag lägger den där och så att den ser ut att passa där nere i botten. Om jag går över i properties här så kan jag se placeringen är 512 gånger 638,15. Det här kan ju tyckas, det är inte särskilt bra att ha delar av pixlar, men det här är någonting som vår FD Generator faktiskt fixar sen när det står Optimize Images och Text Fields och sådana saker. Så en av sakerna, en av funktionerna som FD Generator gör är att flytta saker till hela pixeltal så att de inte blir suddiga och så. Så att det där behöver inte bry oss, vi placerar den ungefär i rätt område där. Vi har ju lite samma problem här nu, vi vill ju flytta den här texten här också. Och låt mig visa vad jag menade med problem om man har flera keyframes. Just nu hade vi bara en keyframe på det här laget. Jag kunde flytta det var jag än, var spelhuvudet än står någonstans i bild. Men låt säga att jag vill ändra texten här. Det här är ju ett helt movieklipp. Nu har vi en keyframe här. Och den används ju för animationen av transparensen. Men om jag flyttar ner den här ner hit. Och tycker, vad bra, nu är jag klar. Och så går vi bakåt och ser vi. Nu har jag även fått den. Animation på placeringen. Så antingen gör man så här och ställer sig på varje keyframe och flyttar. I det här fallet så skulle jag föreslå att vi ångrar. Så. Och istället öppnar det här movieklippet. Antingen dubbelklicka på det där. Dubbelklick. Och in i det här movieklippet ser vi att vi har ju bara en enda keyframe. Det finns inga ingenting alls här, så att jag kan ju markera allt och sen till exempel flytta ner med skift och pilar ner så där ungefär. Gå tillbaks till scenen och titta, vad har vi här? Jo, det finns fortfarande några problem. Låt mig visa. Genom att trycka Ctrl och Return så kan vi se generera helt enkelt en SWF-fil som är precis en sån som man publicerar på nätet. Det är inte så användbart i Kaspars egenfallet, men det ger oss i alla fall en chans att titta på vad Kaspar genererar. Kan vi se, här kommer ju animationen, men vi har både inanimationen på bakgrunden och utanimationen. Inanimationen av texten däremot, den funkade ju bra. Om vi bara stänger den där och trycker Return Enter igen så kan vi se, låta den skapa den igen. Titta, inanimationen av texten finns, men sen stannar ju spelhuvudet. Däremot så fortsätter bakgrunden. Det här är någonting vi måste hantera lite. Vi måste helt enkelt dela upp det här bakgrundsklippet i två olika delar. Så vi stänger den där. Går tillbaka. Vi kan titta. Vi vet här att ungefär efter 30 rutor, 30 frames, så är inanimationen av texten färdig. Om vi öppnar det här bakgrundsklippet nu. Lättast tycker jag brukar vara att gå in i library och klicka på BG här, så kan vi se att den här inanimationen är ju egentligen inte klar förrän någonstans här precis innan den börjar ramla. Och det skulle väl vara där någonstans vid frame 98. Så egentligen är det ju så att den här borde vara den första delen. Det här borde vara ett eget klipp och sen så borde vi ha den andra som ett eget klipp också. Om vi börjar med att helt enkelt markera då frame 99 och så, håll ner skift och klicka. Det här är ju nu utan animationen, eller hur? Jag kan flytta upp lite, så. Utan animationen, så. Om jag högerklickar på någon av de här markerade frames och väljer cut frames. Förut gjorde vi det här bakgrundsklippet här i library-modulen. Vi gör det en gång till. Klickar på där nere och så kallar vi det här BG out till exempel på det sättet. Öppnar vi den. Så vi dubbelklickar, vi ser att den är där. Och vi högerklickar
och väljer Paste Frames. Där har vi fått in dem. Så. Om vi går tillbaka till BG här. Låt oss dubbelklicka på den och kalla den BG in. Så helt enkelt inanimationen är här i sin egen. Och den tar ju stopp där. Och så vi har inanimation. Och i BG out så har vi ut animationen. Vi går tillbaka till huvudscenen och tittar här. Det vi kommer ha här nu på den här bakgrundsframen är ju... Vi kan dubbelklicka på den för att dubbelklicka. Kolla. Ja, det är BG in som kommer spelas där. Gå tillbaka till scenen. Och så vet vi att den var... Ja, det kanske bäst vi kollar. Hur många frames var den? Jo, den var 98 frames. Så då går vi helt enkelt fram till frame 98. Man kan också göra så här. Jag kan skriva det. 98. Nu vet vi att egentligen inanimationen är 98 frames lång. Så vi ser att förut låg ju hela det här klippet här. Vid frame 98, där vill vi att den ska stanna. Så om jag klickar från frame 99, håller ner shift. Oj, ska vi se. Från frame 99, där. Flash är lite känsligt på hur man håller på att klicka, så att det kan vara lite frustrerande. Man kan få göra det flera gånger. Men nu har vi markerat från frame 99 och till slutet här på 138. Och högerklickar och helt enkelt väljer remove frames. På det här sättet nu så kommer ju inanimationen ligga dit. Vi vill ju visa hela den här inanimationen. Så förslagsvis så gör vi så här att vi vill att den här punkten där spelhuvudet ska stanna också placeras här borta. Markerar jag nu våran, kom ni ihåg, den stoppdelen där. Jag markerar de frames och drar dem bort hit till frame 99. Oj, ska vi se om vi flyttar den en till. Dit. Och sen gör jag samma sak med den här utanimationen nu av texten. Den flyttar jag också här till frame 99. Nu ser det plötsligt ut som det är en animation här emellan. Ser ni emellan egentligen när texten har kommit in och tills texten går ut. Här finns det ingen animation egentligen. Jag högerklickar och väljer remove tween. Det betyder att det ligger i samma del här hela tiden. Så vad har vi gjort nu? Jo, vi tar in texten ganska snabbt och samtidigt här under så tas vår inanimation, den här videofilen bakom här, tas in. Och här så kommer, spelhuvudet stanna. Om vi klickar på den framen och tittar på action så kan vi se att det ser en stopp där. Där kommer spelhuvudet stanna. Förslagsvis så gör vi faktiskt det här. Vi vill att den spelhuvudet ska stanna på den sista framen av vårat bakgrundslager. Så jag tar och flyttar allting ett steg bakåt så att när den kommer och visar den sista bilden i bakgrundsvideon så stannar den. För vad vi ska göra här nu på nästa lager, här eller på bakgrundslagret, så ska vi nu ta in den här utanimationen vi skapade också. Så att jag ser till att markera den framen där och drar BG out och drar ut den där. Nej, det går inte. Man måste högerklicka. Välja insert keyframe. Och sen dra ut BG out där. Nu är frågan, hur kan jag nu markera den här utanimationen och jämföra den med inanimationen? Jo, om jag ställer mig någonstans där inanimationen finns och klickar här nere vet jag att den finns. Kan jag gå på Properties och titta 512 gånger 638,15. Så om jag då går till min nya keyframe och så sätter jag den till samma sak. 512. Nu tar jag med de här 15 också så kan vi avrunda likadant. Oj.
Och just det, och då kan vi inte välja använda komma utan 512.15. Och då ska vi se, vad hade vi för något? Den hade 638.15. Gå tillbaks, se att den markerar den. 638.15. Så. Sen vet vi nu att just nu har vi bara den här movieklippet liggande på en enda frame här. Vi vill ju att den ska vara hela och spelas ut hela. Så vad vi kan göra är att markera ett antal. Den var väl runt 138 frames. Vi tar 140. Och så sätter vi bara insert frame. På det sättet. Nu har vi, den här utanimationen är ju lite längre så att vi skulle kunna, titta här ser vi ett problem faktiskt. När vi har hållit på att flytta de här animationerna fram och tillbaka så har vi fått en enda bildruta där texten blinkar fram, en extra keyframe. Ta tag i den här keyframen som, ja, och inte högerklicka utan bara flytta den så. Där kommer den vara borta. Vi skulle ju faktiskt kunna också animera så att även texten ramlar av här. Då ställer jag mig här. Nu har jag det här lagret markerat. Håller ner shift och trycker lite pil som att den rasar ner här. Gör den animationen lite längre. Men vad jag måste komma ihåg är att jag har ju här satte vi en stop frame. Titta på actions igen. Stopp står det där. Så vi måste se till att flytta med den. Och lägga den efter den sista framen här. Så utanimationen blir helt enkelt. Så fort vi trycker stopp i Casper Seger-klienten. Så kommer Casper Seger-servern hoppa till den här framen. Som den heter outro. Eller hur? Hoppsan, nu försvann outro. Vi skriver igen. Och vad som kommer hända är att texten kommer rasa bort samtidigt som den här bakgrundsanimationen går ut. Kanske till och med flyttar iväg den här så den blir lite långsammare. Faktum är att jag tror att vi sparar den här med ett annat namn. Demo BG Video. Och sen så genererar vi den här filen igen. Jag skriver in lite extra där. Genererar efter filen igen. Så, och vi ser att vi har ett nytt namn, Demo BG Video. För efterfilen får samma namn som Flash-projektet. Så låt oss titta på och köra upp den här i Casper Seger-server. Så, vi har lagt in den nya efterfilen i mappen test. Och som ni kan se, den förra var runt 700k. Den nya med video är nästan 22 meg. Så om vi går tillbaks till Kaspar-klienten här och vi gör den fullscreen så vi kan se. Går tillbaks från tillbaks till off-air-läget så att vi kan ändra varje sån här rad. Om vi tar den här första raden nu så tittar vi vad har vi för några mallar som ligger i testmappen. Det är fortfarande bara demo BG. Vi ser inte demo BG video. Då är det så att uppe i Kaspar-menyn så kan man få den att ladda om. Ladda om alla mallar, hela den listan, hämta den från servern igen. Nästa del här är ladda om alla QuickTime-filer. Kan göra det också lika gärna. Om vi kollar här nu återigen under testmappen så ser vi, här ser vi två stycken olika. Vi väljer demo BG video. Går on air och trycker ihop den här så att vi kan se. Trycker spacebar och där kommer våran mall. Hoppsan, bakgrunden försvinner men texten ligger kvar. Av det här kan vi sluta oss till att det är någon keyframe som är fel på bakgrunden. Med tanke på att det ligger ju faktiskt kvar, texten ligger kvar precis som den ska göra, står stilla. Men vi måste ha en keyframe in i det här movieklippet som stannar filsekvensen.
Vad som händer här helt enkelt är att vår text stannar på stopp, men vårt bakgrundslager gör inte det. Och om vi dubbelklickar på det här movieklippet som har inanimationen, så ser vi att vad som händer är, vi ser helt enkelt att den försvinner. Och så är det de här vita framesen vi ser, och sen så börjar klippet spela om igen. Så bästa sättet att göra det här, det är att skapa ett nytt lager. Vi kan kalla det för vad som helst, men vi kallar det för action. Och högerklickar skapar en keyframe. Vi högerklickar och skapar en keyframe, inte en vanlig frame. Se till att det är markerat, går över på actions och skriver stopp. Startparentes, slutparentes, semikolon och en radbrytning efter. Det här kommer helt enkelt göra att spelhuvudet spelar dit och sen stannar. Struntar i alla frames som finns efter. Så om vi går tillbaka till scenen på det sättet. Vi vill också se till att samtidigt att vi gör precis samma sak med den här nya utanimationen också. Och titta att inte den så att säga, att den stannar när den är väl klar här och inte fortsätter spela. Vi gör ett nytt lager. Kallar det för actions, det kan heta vad som helst. Bara så att vi vet vad vi håller på med. Högerklickar på sista framen och insert blank keyframe kan vi ta. Går upp på actions, stopp, startparentes, slutparentes, semikolon. Gå tillbaka till timern. Kommer det samma sak här. Filsekvensen kommer stanna. Vi går tillbaka till scenen. Nu ser vi ingen större skillnad här, men förhoppningsvis ska det här lösa problemet. Så vi går över till FT Generator. Skapar en ny. Och det som sker här först är ju nu att Flash-projektet sparas. Nu ska ni vara medvetna om att den första som händer är att hela projektet sparas. Vi går tillbaks, ersätter den gamla filen på servern med våra nya. Så. Och testar. Och flashfiler, de laddas automatiskt varje gång från disk, så att vi behöver inte gå upp och göra någon refresh eller någonting sånt. Titta, där kom in animationen. Men där såg vi ett problem. Vi spelar den igen. Så, vi kommer in. Fint. Och ut animationen. Men det ligger kvar ett lager. Vi går tillbaka till Flash och tittar vad vi har gjort för något. Här ser vi ju helt enkelt stopppunkten. Där står och väntar på nästa kommando i Casper-klienten. Det ser ju ut som vi egentligen försvinner här. Jag tror att problemet är följande. Att den här keyframen som vi tittar på, just den där keyframen. Jag tror att det gamla laget, det gamla movieklippet med inanimationen ligger kvar där bakom. Nu är det så här. Det här kan man titta på ett par olika sätt. Det lättaste är nästan egentligen tyvärr att klicka på lagret vi ser här. Eller snarare klicka på objektet vi ser, vilket är utanimationsmovieklippet. Jag håller ner shift och flyttar det några steg. Klicka bakom och titta. Där har vi det BG in, inanimationsklippet. Ligger kvar på den keyframen. Ta bort det. Markera den här över, håll ner shift och ta lika många steg tillbaka. Så vet jag att det är tillbaka på samma ställe. Nu borde allting fungera. Vi genererar en fil igen. Vi tar tag och flyttar över vår fil. Ja, vi vill ersätta den gamla med den nya. Och vi kör en load och play. Och stopp. Här, nu har vi alltså skapat en dynamisk mall som kan spelas, inanimation med video bakom och en utanimation. Där.
Då återstår det bara att stoppa in ljudet också. Vi är tillbaka i Flash. Vi är i stagen i början här. Mitt förslag är att vi helt enkelt stoppar in ljudet som ju bara finns i inanimationen. Vi stoppar in det i samma movie clip där inanimationen finns. Och det är den som heter BG in. Så vi library här. Dubbelklickar på den. Skapa ett nytt lager. Dubbelklickar. Kalla det audio. Det spelar ingen roll vad vi kallar det. Se till att lagret är markerat. Väljer import. Tyvärr väljer man import till stage här så tycker man att då borde den hamna. Men det gör den inte i alla fall. Men vi gör det. Vi letar fram det här ljudet vi renderade ut från After Effects. Audio only. Import. Och som ni ser, tyvärr så hamnar den inte där. Utan, men vi ser till att vi har lagret valt och drar ut den var som helst. Ett ljud syns ju inte i alla fall. Och nu ser vi att här fick vi keyframes nu. Nu är de här lite längre än, det här ljudet är lite längre än själva inanimationen. Som ni ser här stannar ju vår animation. Titta, markerar den keyframen, klickar på actions så ser vi att det står stopp där. I det här fallet så finns det inget ljud ändå i den här filen. Den här ljudfilen är lika lång som hela vår komp i After Effects. Så att det här spelar ingen roll, det kommer inte bli ett klick där utan den kommer bara fortsätta. Här kommer ju ändå timelinen stanna, så att här kommer ljudet stanna och där är det redan tyst ändå. Så vi genererar mallen igen och flyttar över den till Casper-servern. Och så kan vi pröva. Load, play. Det där var en massa steg för att göra en Casper CG-mall. Normalt sett så är det oftast väldigt mycket lättare. Man har redan en mall med några textfält i som man byter typsnitt och kanske ändrar timingen på animation och sådana saker. Och möjligtvis byter ut någon video eller så. Så att bli inte avskräckt av den längden det tog att göra det här. Du kan hämta de här mallarna och mycket annat på kasparseg.com där allt kommer att finnas. Har du några frågor, ställ dem i forumet eller skicka ett mejl. Tack och hej!